Nej. Idag ska vi fiska. Idag ska vi faktiskt idag ska vi testa outfits. Vi tänker så här, ni får följa med när vi provar olika outfits. Wow! Kollektionen av my team. Ja, men det är så, där finns så mycket fint. Och vi har liksom inte ens haft så mycket av det på oss. Vi vill verkligen bara. Just det. Ja, men just också att vi har ju kommit på att man kan mixa och hålla på också. Ja. Så att, ja. Vi vill bara visa hur vi tänker. Ta inspiration från oss nu. Ja. Ja, och visst är det fint med my team. Alltså my team. Mm. Alla är ett lag. Team. Världens bästa namn. Världens bästa namn. Kan inte ni typ så här lägga ut, om ni har kläder från my team, så lägg ut bilder och tagga my team. Dolly Star my team. Jag vet inte riktigt vad hashtaggen är. Jo, Dolly Star my team. Dolly Star my team. Mm. Och så vi kan få se er i kläderna. Ja. Vi börjar, vem vill börja? Molly. Okej. Vad har du på dig? Oj. Jag har på mig ett mjukisset med Dolly Style text här som man kanske ser. Och där. Ja, det här är en cool pose. Ja, men jättefint. Alltså det är så skönt, verkligen. Hur kom du dit? Ja, jag vet inte, jag var. Den har en luva. Like this, akta öronen. Nej, men den... Alltså ta gärna inspiration. Gör det. Gör verkligen. Nej men gud. Men så en jättesöt luva. Ja. Bra jul. Bra, bra. Tack för mig. What's up? Det finns ju två träningstights på de här. Och detta är ju de på de här. Av de i kollektionen. Av de här. Av de här finns det två. Och detta är också med text på sidan. Men det finns också ett par som bara är med djur som är hela vägen. Utan det här. Exakt. Liksom. Och sen så har vi ett linne. Det roliga är att det här är ju egentligen ett pyjamaslinne. Ja, jag vet. Men man kan ju ha det till pyjamas. Precis. Och sen så har vi vår älskade bomberjacka. Alltså. Och på just min då så står det Polly och så är det Mille Unicorn. Jag älskar att vi har djur med oss. Alltså de här är så, vi använder dessa typ alltid. Men nu måste ni ge mig en applåd när jag gjort också. Okay. Orättvist. Jag fick en innan jag ens hade gjort. Tada! Oj. Jag har då den som kallas foliesätt. Det låter ju helt galet. Men det är ju för att här är liksom... Det ser ut som aluminiumfolie fast i våra färger typ. Men det är så häftigt, eller hur? Ja, verkligen. Så då har jag ju med mitt namn. De finns ju i alla färger, såklart. Ja, men precis. Allt det vi visar upp nu är ju... Det finns här ju finns ju i alla färger. Ja. Det här finns i alla färger och det här är, det här är ju... alla färger. Det är ju alla färger. Exakt. Jag vet inte om man ser nu. Där har vi liksom folieränderna framme igen. Och sen är här väl en logga här och lite snörning och ja. Mm. Alltså de här kläderna är så sköna. De är mjuka på insidan. Vilken är era favorit av det här då? Det är det. Mm, jag gillar dem. Jag tycker det är sköna. Tack! Jag gillar dessa brallorna och sen så gillar jag ju dessa. Mm. Visa hur högt du kan sparka. I dem. Visa en gång. Okej, men ska vi switcha? Ja, men okej, nu vi går dit. Och sen så kommer vi tillbaka där i andra kläder. 1 2 3. Hej då. Jättefint. Kan inte du bara alltså kolla det här med våra små djur. Det är ju samma som tightsen. Mm. Typ samma tyg och så här. Men detta är ett litet set. Jättefint. Ja. En applåd! Ja! Polly! Okej, så det här är ju likadan tröja fast en blå med min symbol. Mm. Och en likadan kjol fast blå. Jag tänkte bara visa att de här är liksom skurna så att när man snurrar så blir det så fint! Man kan ju kombinera. Mm. Den här är ju min symbol, rosa. Och djurkläderna. Och något som är jättefint också är ju de här banden som man faktiskt kan välja att ha som hängsla. Älskar det. Det är så snyggt. Man kan byta färg på hängslarna. Så att nu har vi ju satt. Du har ju, Molly har ju Pollys hängsel här.
Alltså man kan verkligen vara kreativ i allting. Och alltså, de här matcha... har vi ju, kan vi berätta också, för att jag vet inte vilken jag har på mig nu, men jag ser att du har ju S i din. Och vi har ju även 100... Jag har 152 här. Då blir symbolen lite mindre för att man går ner i storlek. Men vi använder nämligen både och. För ibland vill man ha den lite kortare. Mm. Och ibland är det skönt att ha den lite längre. Sen kan man ju köra liksom ett helt sätt så som du också har gjort. Och här. Exakt, man behöver ju inte mixa. Nej, men det är ganska kul att man kan. Ja, men då har vi testat lite olika... Alltså vi har ju visat... Ja, men typ alla outfits vi har i My Team. Mm. Och nu har vi liksom kommit till myspyjamas-delen. Ja. Fatta vilka sleepovers man kommer ha. Alltså övernattningskvällar. Pyjamas-party! Pyjamas-party! Oj, jag hade det så mycket när jag var liten. Hade du det? Ja. Kan inte du bara börja? Okej. Okay. Bara kör. Jag har ju det här, nu kollar jag mig i spegeln. Oh my god! Alltså man kan ha den här som klänning. Ja. Typ, det här är ju ett nattlinne, men man kan ju gå på gala den om man vill. Jag älskar det. Alltså tänk att ha vita platåskor. Och så har man massa smycken, glitter. Häftigt. Snyggt. Skithäftigt. Snyggt. Men den här finns ju då i våra egna färger också. Ja. Jag har ju då valt att matcha med de här cykelbyxorna under. Och sen ett par gulliga djurshorts för att få lite liv i det. Lite liv. Mm. Och sen då, den här är ju liksom... Likadan. Och så kan man ju vika in, vi har ju de här shortsen i våra egna färger också. De finns ju rosa, blå och vad var det mer nu igen? Lila. Den här! Men det är ju inte en stor t-shirt, den är ju vanlig. Ja, det här är ju en sån liten gullig som man kan knyta. En pyjamas. Fin. Och den finns också i alla färger. I alla färger och även i julen. Så att man kan väl säga så här, typ allting som finns finns i alla färger och i julmönster. Exakt. Exactly. Men vad tycker ni? Kan ni inte kommentera vilket som ni bara så här helst vill ha? Ja, helst vill ha. Och som Holly sa innan, att lägga ut bilder och tagga så får vi se. Dolly Style My Team. Hashtag Dolly Style My Team. Boom. Instagram. Nej, men nu ska vi bara typ poppa popcorn. Ja. Film, mysa och chilla.